Hejsan morsan, hejsan stabben. Här är brev från älsklingsgrabben. Vi har kul på kolonien. Vi bor 28 gangstergrabbar i en stor barack med massa sängar. Kan ni skicka mera pengar? För det vore en god gärning. Jag har spelat bort varenda dugg på tärning. Och här är roligt, vill jag lova. Fast en lite svårt att sova. Killen som har sängen över mig, han vaknar inte han när han behöver nej. Och jag har tappat två framtänder, för jag skulle gå på händer när vi latchade charader. Så när morsan nu får se mig får hon spader. Ut i skogen finns basiller, men min kompis han har piller som man köpt ut av en ful typ. Och om man äter dem så blir man jättekul typ. Förestånden han har farit, han blir aldrig vad han varit. För polisen kom och tog han om honom förra veckan när vi lekte skogsbrand. Ut i skogen finns det rådjur, i baracken finns det smådjur. Och min bästa kompis Tage, han har en liten fickkniv inuti sin mage. Honom ska de operera. Ja, nu vet jag ingen mera. Kram och kyss och hjärtligt taxen. Men nu ska vi ut och bränna grannbaracken. Jag vet att du tvivlar.